I veckans avsnitt av SORES Tennis Magasin gästas vi av världstränaren Fidde Rosengren. Fidde tränar numera 15 rankade britten Kyle Edmund och i avsnittet får vi en djupare insyn i hur duon jobbar tillsammans. Det blev ett långt samtal om det mesta och vi klickar in på en rekordlång tid för tennis Tennismagasin. Hej med oss! Nu kör vi! Ska ni vara till Source, programmet där vi diskuterar tennis? och idag har vi en uh... mycket fin gäst här i form av uh, Fidde Rosengren. Välkommen! –Tack så hjärtligt. Tack. Hur är läget med dig? Det är precis så bra som helst. Det är hemma i höstrusket. <laughs> men det är, nej, det är perfekt. Det är skönt att vara hemma lite och, och varva ner. Influgen här uh, idag också. i ja, dag flyga? <laughs> Vad har du gjort under dagen här i Stockholm? Jag har varit ute och träffat min gamla adept Magnus Norman på den fantastiskt fina anläggningen Good to Great och träffade äh, Micke Tillström och Niklas Kulti och gänget där ute och fick en genomgång av hallen. Och, äh, nej, det är makalöst att vi har en sån fin anläggning i, i Sverige och hur det otroligt arbete de, de gör Verkligen. Ja, kul att se. Väldigt kul att se. Håller och vi ska välkomna Patrik Ragen också. En stående gäst här i Soros. Hur är läget med dig? Det? det är jättebra också, tycker jag. Förutom vädret då. Men det, på tennisfronten är det jättekul. Jag lever fortfarande lite grann i den här Federer-Djokovic-euforin efter den matchen. Jag var så glad att Federer fortfarande håller så pass bra klass. Som att ha spelat Cybrek mot Djokovic i den formen han var i. Så att jag hoppas att det kan ge honom styrka och, och fortsätta spela och kämpa. Ja, det Riktigt rolig match. Såg du någonting av den? Nej, tyvärr inte. inte? Men, men nej, jag gjorde inte det. Annars jag du ser så mycket tennis, hur, så Nej, men jag tittar, jag tittar på tennis när jag hemma också givetvis. Jag såg, jag såg finalen. Och, och. Sen är det ju lite, lite häftigt det där att, att de... Det är nästan så att de behöver varandra. Va? Mm. Då, det, är liksom, det, blir, det, det är de matcherna de tänder till. Mm. På, på något sätt. Och, och man vet knappt vad som ska hända när de tre inte är med längre. Mm. Det ser, jag tycker man ser skillnaden när de, när de möter varandra eller när, när de möter andra spelare. Finalen är ju bedrövlig. Mm. Och titta på, eh, på Djokovics inställning där. Måste jag säga. Vad har du sett om Kachanovs... Eh om hans resultat i matchen och hans insats i hela turneringen? Nej, men det, är inte, alltså, det har varit en tidsfråga med honom, tycker jag, rätt länge. Han har det mesta eh, i sig. och, och så att, jag, jag är inte så där grymt förvånad. Eh, jag skrev faktiskt till, till hans agent eh, efter en, en omgång i, i veckan att han kan göra en, en sock den här veckan. Och Det var faktiskt precis det han gjorde. Eh, fast han slår ju ännu bättre spelare här. Det, här är ju, det är ju en bra alltså. ja, Men det är kul! Zverev och Djokovic utan att tappa set. Ja, det är ju ja, Det är kross ja. nästan. Va? Han låg, jag, såg ju, jag, jag var ju i Paris, för Kyle skulle jag ha mött mm. och Så jag scoutade den första omgången där mellan Kachanov och, och Krajinovic som, som var i final förra året i Paris. Det var en rätt tuff första omgång. där. Mm. Och där var ju Kar Karin låg ju väldigt risigt till. 4-2 och 0-40. Jag tror att det är dubbelbreak i första set och vände den matchen. Där. Så, så. Ja, det var bra gjort. Och sen det, för oss är det ju dökul liksom att, de att det är några av de yngre som jag har kritiserat så mycket, att det är några av de yngre som har gjort det rätt bra i år. Alltså, mm. och, och, och Karen, och Kyle får man väl räkna dit. Capovallo har vi. Och, precis, och vi har också vi har någon med. där. Eh, som är, vi har väl eh, fem stycken, tror jag, mellan 10 eh, och 20 på rankingen som är mellan, som är mellan eh, 20 och 25 år. Mm. Så det, det är kul. Det är, kul. Det, det, det är viktigt också. Okej, vi ska ju prata mycket om Kyle Edmund såklart. Ditt samarbete där. men uh, Hur skönt är det att säsongen nu är över för det är Det kanske både och tänkte säga också? Ja, det är, är, det både, du, det är ju och, och, <laughs> också. Ja, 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 det är du, man, man... Jag går in på ATP-appen. är så dumt ibland. Det är, att det är bra. Man, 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 fan inga matcher. <laughs> du kolla Challenge, det bo, challenge det, Ja, men det gör jag också. Jag, har, jag kollar allting liksom hela tiden. Man, man, det, är inget, det är inget jobb utan det är... Det är en livsstil. Liksom. Så det, det blir lite, lite abstinens och samtidigt jätteskönt att vara hemma såklart. med än fem då. Mm. Kan jag tänka mig. Och, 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 vi, ska göra så här, vi ska faktiskt kika på lite bilder från ja, trevligt. när Kyle vinner sin första ATP-titel där i wow. Antwerp. Uh, får ta oss igenom den här poängen då till att börja med. Ska vi se, det är matchbollen va? Ja, stämmer. Ja, han avslutar med en rak det, det går inte att glömma här. Mm. Och Det roliga, det, ja, det är fantastiska scener, men eh, det roliga är att matchboll mot Gasquet dagen innan är precis likadan. Alltså han avslutar med en mm. där också Det eh, är ja, kul. Kan du beskriva känslan här när du, när du ser dig själv och Kyle? När jag ser mig själv är det inte så roligt, men, <laughs> men det är fantastiskt roligt att se Kyle och, och vad detta betydde för honom. Om en stund när han... Där kom vågen också. Ja, men när han går ner mot oss här, så slår han, så, Det släpper där och sen släpper det och sen blir han jätteledsen. Då förstår man hur mycket det här betyder för honom. För att, menar, han har legat topp 20, topp 15 rätt länge och så har han sett spelare som han kanske själv tycker han är bättre under året som, som vinner titlar. Och han själv har inte vunnit någon. Och det är klart att det sätter sig i huvudet. Så jag tror att... Eller jag vet att detta betydde extremt mycket. för honom såklart. Mycket som släppte för honom? Det här. Ja, absolut. Det har varit så otroligt mycket grejer under året som har varit första gången för honom. Mm. Mm. Så Det har ju naturligtvis, det som hände i Melbourne och fram till nu det, det är liksom, jag, kan, jag kan stapla upp 20 grejer som, som har varit nya för honom. så Det är naturligtvis mycket, mycket känslor och mycket som han ska hantera. Som, du vet, ligger du 50 i världen, det är knappt någon som bryr sig. E, och Då blir det skillnad, när det framförallt Etta i England kanske nästan är det största. Mm. på något sätt hur mycket Som han ska hantera. Märker, ja. mm. Hur mycket märker du från ja från hemma i England? Hur mycket... Nej men Det är nog mest på Kyle. egentligen. Så vi pratar på... mycket om det där med, med hur mycket press han känner givetvis utifrån och, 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 och hur viktigt det är att han spelar för sig själv. Ändå, va? Att, att man inte varken går och tränar för någon annan. Alltså, han måste, måste försöka koppla bort allt annat än sig själv. Alltså, det, det är otroligt viktigt, vad, vad man än gör i en individuell idrott att man, att man vet att man gör det för sin egen del. Mm. Se ser vi en äh, ganska cool bild där äh, inför Sverige-England. va? Ja, men Det, här, det, är, det är typiskt så här mediegrejer mm. som vi har ju om det, ingen det var... av oss egentligen tycker jag är särskilt roliga. Men, men I och med sociala medier med, så kommer såna här grejer från agenter. Äh, att, att, det där ska de göra. liksom för, ja, det, häftigt, det blir många... Vad heter det? -"Likes". Det är roligt för fans att se. om Man följer jo... lite och du bjuder på dig själv. Det är inget du vill göra? Nu, nu så säger jag emot mig själv, för det här gör jag ju för någon annans skull. Mm. Eh, faktiskt. Eh, det blir så. Eh, jag man sätter aldrig det. på sig en Adidas-tröja frivilligt. Nej, men jag har ju så svårt att sätta mig in i den rollen att, att andra tycker det här är roligt. och coolt. Det är precis som att se på här tennis och, och sånt där. Jag, man har, det är skitsvårt att, att förstå att det är så roligt. Jag lever ju med det här hela dagarna. Liksom. Mm. Mm. Om vi backar bandet då till Australian Open. där. Fantastisk turnering för, för Kyle. Vad, vad kan du säga om det och den, den starten på året igav. Här ser vi fina bilder också. Ja, Det är mycket känslor där. Givetvis. Det var en sån här hawk där på slutet. Matchboll mot Dimitrov. Här, detta. I kvarten, ja. ja just, just. Just. Men... men alltså, det är så många som pratar om Melbourne och, och vad han gjorde i Melbourne. Det var jäkligt bra i Brisbane. Man glömmer bort lite Brisbane. Jag tror att Brisbane var det som gjorde att han, att det gick så bra här. För det första, han slog både Jung och Sjapovalov eh, i två kanonmatcher i tre set i första och andra omgången i, i Brisbane. Och sen gör han en jäkla bra match mot, mot eh, Dimitrov. Där jag tror han, han kände att när han gick in i kvatten i Melbourne så hjälpte det ju naturligtvis att han hade varit så nära i, uh, i Brisbane. Mm. Det är jag helt övertygad om. Så han gick nog in i den här matchen och kände att han har nog rätt bra chans. Faktiskt. Mm. Här ser vi resultat från den första halvan av säsongen. Vad kan du säga om den? Lite kort här. här. <laughs> raffla upp varje match. men Nej men alltså, han har ju, han har ju, alltså, Det har ju varit som Balder på Liseberg på något sätt det här året. Med, med, jag kommer ihåg när vi låg i, om eller låg i omklädningsrummet... Jo, det vi inte. men Kaj låg i omklädningsrummet. Eh, Och Jag kom in förra året i Paris eh, när han hade haft 5-1 på sock i tredje set. Han fick stryk och han satt. Han satt. kom aldrig ner. utan Jag gick upp och han satt där och, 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 och vi hade ett bra snack. Liksom, att det här är tennis. Liksom. Det är soliga dagar, det är regniga dagar. Så här. Det är det enda vi vet, att vi vinner och förlorar. Och, och, eh, man måste hantera såna dagar. Och sen då Bara någon månad senare, eller två, så får han uppleva eh, det här i Melbourne. Så att, alltså, Det är ju så, så tennis är. Eh, så Det var ju naturligtvis fantastiskt. Sen kom han hem från Melbourne och blev sjuk som fanken och ger sig ändå iväg till någon DC-match i Spanien som han inte spelar. Mm. Eh, och Sen åker vi och kom hem från den. Och då var han lite förkyld och sa vi, ska vi skippa Argentina. Då? Nej, men det går över, sa han. och Så drog vi till, till Sydamerika. Eh, och vi stod på banan i 45 minuter sammanlagt på 10 dagar. Han bara låg i säng och var riktigt dålig. så Det blev ingenting av det. och Sen tog det ju jäkligt länge innan han eh, var, var i slag, egentligen. Tycker inte förrän i Madrid. faktiskt. Mm. Alltså, även om han gick till final i Marrakesh så var det sådär. Alltså. Indian Wells i Biscayne var, var ju ingen vidare. Det tog lång tid innan han var fysiskt tillbaka. Jag det intressanta om man tittar på, på Kyles säsong är ju att de första omgångarna han har förlorat, han förlorat alla i just USA. Ja, möjligt. Just Indian Wells, Miami mm. och så de Masters... Det är ju efter sjukdomar. Så gemensamma nämnare. Det har gått skitbra överallt, men mm. inte just på de här usa torerna som är i augusti och i mars. Nej, men det, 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 har, det har inte med USA att mm. göra, utan det har med att det, det totala felbeslut och, och... Som efter Wimbledon när han blev sjuk och han åker iväg och tränar hemma i Bahamas. då och sen bara en vecka efter att han legat i säng i fjorton då, då ska han ju inte spela Washington och Toronto. Mm. Så länge man bara har fått säga det som tränare... Men sen så är spelaren tar ju besluten. Och han hade bara bestämt sig, och det blir ju skit av ja det. Mm. Eh, utan förberedelse och oro, eh, På den nivån han spelade det går inte... Det går, inte göra, det går inte att tro att man ska kunna gå in på banan och vara lite halvdålig och, och inte vara förberedd och tro att man ska kunna vinna. Det mm. klart och tydligt liksom India Wells, eh, funkar inte. I Washington funkar inte. Så att sig alltså, mm. innan man ger sig av. Det. Och det är och att man är så proffs egentligen så att när man lämnar sin, sin träningscamp eller där man är och sätter sig i flygplanet, då ska ju Kyle med den ranking han har, han ska ju känna att, att jag är förberedd, jag kan vinna. Det är ju ingen mening att åka iväg och börja, liksom att ja, får se vad som händer. Det är, ingen, det, är ingen, det, är inte, det är inte bra. Så där hoppas jag att han har lärt sig en läxa faktiskt. Jag tror vi har den andra delen också av säsongen här på vår fina grafik. Där kommer matchen upp. i det någonting här du ser som Ta nej, upp en, nej, så det är tuppen som sticker ut. Nej, nej men alltså, han, han, han är rätt nöjd med... och Vi är väl rätt så hyggligt nöjda med grässäsongen ändå. Han spelade man ser att han, Är han i, i riktigt bra form så ska han, han kunna spela nästan lika bra på gräs som man gör på de andra underlagen. faktiskt. Så att, eh, eh, allt handlar om att vara frisk, eh, att, att vara iväg på, på tävlingsblock komma hem, villa någon dag eller två, träna, förbereda sig för nästa tävlingsblock. Att det inte blir några avbrott i det. Det är det, det som är det stora målet egentligen, att, till nästa år. Och sen, som efter det här USA-grejset då, innan US Open och så US Open, då, då är det ju liksom, det är ju det, det som är vårt jobb, det är ju, både i, i medgång och, och motgång, det är ju liksom att och hela tiden så handlar det om förberedelser till nästa match. Och När han åker ut i US Open första omgången då, och, och man ser att han är jävligt nedkörd, alltså, fysiskt dålig, mentalt dålig... Ja, då måste man ju ta beslut. Liksom. Vad gör vi? Ja, du kan ju fly, eller du, du tar tjuren vid hornen. Och sen, vi måste, det är såklart, Alltså Det är såklart. bara att åka och köra. Och det var mot en spelare dessutom? som... Alla trodde såklart att han skulle slå. Lorenzo spela på grus, och han är gammal... Och han ja, sent en i och Storfavorit. Men det kanske var det som, som också gör att, att bland annat att Kyle Krampa kanske efter en och en halv timme. Liksom, eh, press och... Mm. och alltså det är så mycket som kan spela in. Fysiskt var han ju inte där, mentalt var han inte där. och sen All press kanske. då och Kanonlottning och så vidare. Mm. Alla kan tycka... Alltså, ja, det ska han ju slå alla dagar i veckan. Mm. Det är inte riktigt så enkelt. Och så Går du sen in i väggen och, och, och krampas. som jag gjorde tidigt så, så, så var du kört. Mm. Då tog vi det beslutet liksom att då är det bara att åka och, och, och köra, så det gjorde vi. Och e, åkte till Bahamas och tränade i nio dagar. Där. E, och så tog vi också beslut om, om e, hur programmet skulle se ut på hösten. Mm. Och Jag pushade oerhört mycket, för efter Wimbledon hade han blivit inbjuden till att och, och vara med i Lavis Cup. Och, eh, det pushade jag otroligt mycket för, för att eh, eh, vinningen, både tennismässigt men framförallt som, som människa, att få, få vara med där och, och försöka och, och växa och, och vara med de killarna i en vecka och träffa Björn och träffa Thomas Enqvist. Eh, och sen då Federer, Djokovic, alla dem. alltså Det var för mig en självklarhet att pusha för det. Men det, det var inte så självklart för alla andra. Vad så... tyckte han blev... själv om det sen, där efteråt? att med dem i... ja, men jag tror han, Det var nog hans största upplevelse i livet, mm. tror jag, att och, och vara med där. Och han, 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 han hade jättekul. Och, äh, även om det kanske tennismässigt... Det var ju mm. skitsvårt med träning. och, och Vet, en bana inne i United mm. arena liksom, och sen hade de en träningsbana. Men sen hade de ju så otroligt mycket grejer som lag de skulle göra. Mm. Plus att hela grejen är att de ska sitta bakom där också. Så det var inte mycket träning. Men då hade vi ju i och för sig tränat bra. Va? Och då ser man, när man har gjort det och så ser man att Kyle får kanske vila lite då, både mentalt och fysiskt, så, så ser man att att det är en uppgång. och Sen så tror jag han, han, han växte som person väldigt mycket mm. den veckan. faktiskt och Jag skrev det till Björn Borg efter sen När det hade gått bra i Asien, så skrev, eller i Antwerpen var det, så fick jag en grattis. så skrev jag se vad, vad mycket det betydde för, för, mm. för Kyle att få vara med i Eda. Det verkar väldigt emotionellt. Jag har inte sett spelarna visa så mycket känslor. Egentligen så i som de, det är det Davis Cup bara man kan jämföra de känslorna som kommer faktiskt. ut. där. Det är fantastiskt att se, även om, om det, det spekuleras lite grann att de, om det hittar på eller inte. Mm. Och, men oavsett så är det ju kul. Ja. Även om det, var det, är det är som spel. Man ser att de pushar varandra. Och ja vi... <laughs> och Det var det som förvånade mig så mycket. Ja. faktiskt. Och gjorde mig så glad faktiskt. Hur mycket, hur mycket tävlingen betydde för Federer, Djokovic, eh, Sverige, alla, då. Det var ju enorm lagsammanhållning och enormt viktigt att vinna. alltså. Eh, jag har ju hur många filmer och, och, och bilder som helst i min, i min mobil från omklädningsrummet. Och så här, va? Alltså, Skicka in sen. Nej, det gör jag inte. Det går, de går inte att visa. Nej. <laughs> nej, men alltså, fantastiskt. Alltså, när när Federer hade vunnit där mot Isne med matchboll i ja, ja. Han var med den där returen, så Liksom, och, och alla stod så här och darrade när han kom in mm. springande. Och, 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 det var otroliga scener. Så det var, det var, var, var häftigt. Och de, nej, men de ville verkligen tvåla till USA. Mm. en Eller den av världen. Är det ju. Mm. När Edmund går Bananas. Ja, har, ja, ja, ja. Den har du sett. Tror jag. Ja, den har jag nog sett. Jo, men den har jag sett. <laughs> den, ja. <laughs> Ja, det, det här var ju Många på Twitter som blev lite förvånade över att Edmunds är kanske lite mer blyg att han <laughs> Jo, det. Men, men det, det visar ändå på det du är inne på. Att han ändå... Alex, det är det vi har... har liksom, det började vi med redan förra året, det här med att, att våga visa känslor. Och, och, och det är ju heller ingenting som man <coughs> håller på att jobba med för att Nej. det ska vara bald, utan Det jobbar man med för att man tror att det ska hjälpa hans tennis. Att, att han, att han växer på banan genom att ta banan. Jag kommer ihåg när han spelade kvartsfinalen mot Dimitrov i Melbourne. och vi pratade om Han hade gått in på arenan matcherna innan liksom med kepsen och så tittat rätt ner i marken. Att Nu är det dags att... Och, och, upp med blicken. och När de säger ditt namn och du tar steget ut då ska du titta dig omkring och du ska vinka, för de klappar åt dig. och Du ska ta banan, du ska ta arenan, stagen och det här. Mm. Och när han gjorde det i den matchen mot, mot Dimitrov uh, så kommer jag ihåg när jag, att jag sa till, till hans liksom att för mig har han vunnit idag. Spela mm. ingen roll hur det går. Han lyssnade på det och han njöt av atmosfären. Han tog in atmosfären. Det betydde otroligt mycket för mig att se att han gjorde det. Sen att uh, han gick och vann, det var givetvis inte på grund av det men det är så viktigt att, ta, att kunna njuta av resan också, på något sätt. Och, och Han behöver öppna upp de sinnena, eh, Kyle. Så, så många grejer här under, under året som, som har varit viktiga för honom som person. Jag kan berätta en episod i, i Monte Carlo. När, eh, de, vi har alltid en sån här cabaret under tävlingen. Det har funnits i, i ah, så länge jag minns, alltså 25-30 år där spelarna och tränarna gör sketcher om varandra. och så här. Och det är inga, ingen media får komma in, inga andra, det är bara vi där. Det eh, eh, har varit hur kul som helst genom åren. Svenskarna har varit galna där och gjort ballongdans och sånt. grejer. Men då frågade den tjejen som håller det här om Kyle ville hjälpa henne på scen att hålla i, i, i hela showen. Mm. Och jag sa jag ska bara göra min del, så jag ska fråga Kyle men räkna inte med det. Finns inte en chans. Och Vi höll på där och bearbetade detta. liksom. Och sa, nej, nej, det vill jag inte, så. Till slut så gjorde han det. Och Det kanske är den största segern under hela 2018, faktiskt. att han gick upp på scen. Han presenterade varenda nummer. Och Jag har aldrig sett han lyckligare och gladare än efter det. faktiskt. Häftigt. Ja, att han vann en, en, en ATP betyder mycket. så. Men, men det var... Otroligt viktigt för honom. som helst. Mm. Och det, Tänk om man inte hade gått upp det. Nu gjorde han det. Det växte enormt mycket. Mm. Det handlar om det också. Det handlar om att bygga både spelare och personer. Mm. Fantastisk story. Uh, vi ska gå över till något lite tråkigare, <laughs> <laughs> tyvärr. Vi ska prata om Dejus Cup och det nya mm. formatet. Det har vi gjort ganska mycket här. I programmet. Men alltså, i senaste numret av tennismagasinet, Svenska Tennismagasinet inte intervjuades du och Du sa bland annat att första impulsen var att Svenska Tennisförbundet har sålt sin själ för att handla om pengar. Äh, i och med att de, har, de har röstat ja för det nya formatet. No. Äh, där ser vi också Gerhard Piké, en av ja, männen bakom äh, de som sponsrar det nya mm. formatet. Äh, sålt, först och främst om sålt citatet. Sålt sin själ till en fotbollsspelare. Nejdå. Alltså, nej det, det är ju bara en sån här reaktion. Man, man, jag tror alla gamla tennisspelare och tennisledare i Sverige som har vuxit upp med Davis Cup och man har spelat Davis Cup mot väggen som tioåring. Alltså man, man har ju levt med Davis Cup i hela ens liv och, och jag har ju fått äran att vara kapten också. Så där, så det, det blir liksom bara nej, ska det här tas bort? Ska, man inte, ska inte den nästa generationen få, få uppleva vad vi har fått uppleva? Liksom, det var ju den känslan man hade och det är möjligt att jag är jättekonservativ och sådär men det får gärna komma med nyheter och, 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 och ändra saker och ting men inte bara för ändrandets skull. Och Jag har inte hört något positivt. Jag har inte hört en spelare som är glad för att det har blivit, ska bli en ny Davis Cup-era. Jag har inte hört något positivt. överhuvudtaget. Så det, det får gärna någon berätta för mig vad det, vad det positiva det är, faktiskt inte läst är och ska eller vara. Och så positivt. säger de... Bullshit, skitsnack, ITF, att, att vi har fått med oss Federer, och Djokovic och, och det här. Aldrig i livet! Nej, i november ska då. de spela då. Sverre ja, just, var det en gång sagt ja, att han lycka, inte kommer spela. Lycka till, uh -huh. säger jag bara, att få dem det här. Kyle fick ett... Eh, kanske jag inte ska sitta och avslöja här, men, men, men det har kanske inte med Davis Cup att göra. Men Kyle fick ett mejl från Djokovic förra veckan. Eh, de har ju också, ITF har ju regler att man måste spela två Davis Cup-matcher samma år som OS är, för att kunna få representera sitt land i OS. Eh, det vill han ju då att spelarna ska bojkotta. Eh, och, och, och det visar ju att han, han har ingen lust att spela Davis Cup mm. för att få Nej. representera Nej, sitt land i, i OS. och, och liksom, vad, vad är det? Och då, då, då är det ju bara för pengarna, och givetvis för dem Spelare som... Ja, men jag tycker det är precis lika roligt att titta på Sverige i en Davis Cup-match idag, därför att man vill att Sverige ska vinna så mycket. Så jag, mm. Man tittar ju på Marcus och Robban och, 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 och Micke och, och, och de och, och tycker det är hur kul som helst, för att det är landskamp och det är Davis Cup. Så att det, det, det är liksom själen en Davis Cup. Bara, Ja. Nej, det återstår att se. Man, man, visst, ge dem en chans. Men jag, jag har ju svårt att se att Nadal och Federer och de här kommer spela Davis Cup i november. Den här veckan. Det har jag otroligt svårt att se. Men för dem som kommer dit och tävlar det är säkert mm. en, en stor grej givetvis. Men för mig har ju det, alltså, är Davis Cup i graven. Sverige röstade ja till det här. som jag tycker jag. om det? Det vill jag egentligen lägga, för de har säkert skäl till att rösta ja till det här, eh, Svenska Tennisförbundet. De tror väl att, att vi ska kunna få nytta av det nya systemet, givetvis, genom en bättre ekonomi. Så det, det får stå för dem. Utan det var mer det här, fasen det blir ingen Davis Cup mer som det har varit. Eh, det tycker jag är hur, precis hur tråkigt som helst och det tror jag att, att de flesta lite äldre håller med om. Jag tror att vi som älskar sporten, vi Absolutely. snackade om det i ett annat avsnitt av Source också, är vi var väldigt överens i det. det Fidde säger här också. Det kommer ju ta udden ur definitivt. Aha. Det här är supertråkigt. Det går ju inte att skapa den här stämningen som det finns på borta i en i och med att det här, det här kommer ju spelas på en neutral plats då i ja. Madrid nästa år, och, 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 och visst, det är några fans som åker väl dit kanske från varje land men då har du... Då har du någon, någon, någon match. Sverige kanske spelar där på den banan spelar Spanien där borta. eller hur Det nu kommer vara. Va? Alltså, det är rätt svårt att se att det ska kunna bli någon, någon riktig succé. kanske. Mm. Ja, Det får, får helt enkelt se. Ja, det är absolut. Och man ska ju i alla nyheter en, en, en chans såklart. Men det, just nu är det lite för mycket dåliga grejer som händer eh, mellan ATP och ITF. Liksom, det känns som att det är ett maktspel där bara istället för att eh, att uh, hjälpas åt och göra, bygga spotten uh, tror vi behöver göra det. Mycket... Men vi är inne i en farlig period nu med, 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 med Roger och och, och, Nåle och, och Nadal som, som kanske inom två, tre år inte finns mer. Mm. Uh, så så uh, det gäller att vi har bra grejer när, när den äran är över. Hur alltså. mycket har tränare och spelare insyn i det här? Hur mycket kan man påverka sådana här beslut? och nej men som, jag, som alltså jag... Jag pratade ju med vissa svenska spelarna. Det var ju ingen från förbundet som hade frågat dem vad de tyckte. Eh, engelska förbundet frågade Kyler vad de tyckte. och så där. men Sen kanske de inte röstade som spelarna tyckte. Men det är ju en annan sak. De har ju som sagt var säkert... Eh, de vet varför de röstar och sen tycker och så. Sen går det ju rumors liksom runt om i tennisvärlden. att, att att det är ingen som vet egentligen hur resultatet har varit. Därför att det, de gör ju inte resultat offentligt Nej. heller. Och, och, det går, det går mycket, mycket snack om det. Så vi får helt enkelt se vad det blir av det. Att representera sitt land måste ju ändå, alltså, oavsett på något sätt, så måste det ju ändå vara stort. Det ska det vara i alla fall. Jag håller helt med dig. <laughs> Vi se hur det blir. Vi ska gå vidare i programmet och eh, prata om vår huvudsponsor Leo Vegas som har två kampanjer. Där ni får ert 50 spel gratis på Tennis eller året ut. och Sätter ni in 100 kronor så får ni 600 kronor att spela för eh, från Leo Vegas. Nu ska vi vidare till Svenskollen. Eh, Svenskkollen kan ni följa i våra sociala medier genom hashtaggen Svenskkollen. Och eh, får ni se hur det går för svenskar ute på touren. Och det ska vi göra nu. Vi har lite resultat här från eh, de senaste dagarna. Eh, bland svenskarna som är ute och tävlar. Och ser vi bland annat Mikael Ymer kvalar där i Knoxville. Fortsätter spela. Eh, hur mycket följer du vet att du, du har ju den här appen, Tina. det har vi snackat om. Plingar det så att du, du plingar upp på mobilen och du kollar? Ja, allting. Sen har jag mycket kontakt med Max Eriksson varje vecka. Ni snackar alltså via...? Ja, vi, nej, text och... eller så pratar vi. Och, ja, okay. mycket, mycket kontakt, så jag följer alla svenskar egentligen, eh, hela tiden. Ja. Och gläds med framgångar. Och... Mm. Så Så att Marcus här vinner en ITF i 25 i dubbel. Ja. Fortsätter göra det bra i dubbel. Ja. Hur kul som helst. Och pratade om det idag innan. här. Tatt över lite Johan Brunströms roll där med Robban. Och Att Robban kom tillbaka till D-slaget och spelar och gjort det så bra. Vunnit bra dubbla. Det är fantastiskt roligt. Ja, Det är kul. Det är grymt. Vilken kämpe det är. Är det någonting du ser här, Ragan, som du vill ta upp? Jag, jag tycker att det eh, är fantastiskt den här delstrippen till, till Vietnam som de gör, som vi även snackade om i förra programmet. Jag tycker det är så kul att se att svenskarna gör det här tillsammans. Det, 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 det är, som efterfrågat mer att göra just de här längre resorna ihop så att man kan ha kul, man tränar ihop och man stöttar varandra i ett team. Och här har har de ju varit ett, ett gäng på fyra, fem grabbar som har åkt. Och, och jag menar, Berge, vi har varit Filip Bergevi gick till semifinal i singel i båda de här tävlingarna i Vietnam. Och Mackan gick till final i båda och vann en av dem. Så att det är, liksom, kanske inte lyckats i singelspelet riktigt Mackan, men just att få med sig de här dubbelpoängen och hoppas att han och André Göransson kan spela lite mer challengers- nästa år. Båda är ju rankade mellan 200 och 250 mm. dubbel och kommer in i många challengers. Så att, mm. eh, som jag har snackat om tidigare, man hoppas att de kanske kan få satsa på en dubbelkarriär också, och inte bara singel och på, på så sätt bygga upp lite ekonomi. Mm. Så att, eh, nej, positivt bara. så att Marina och spelar 25 där i Storbritannien, eh, fortsätter att göra fina resultat. Vi har en till eh, sån här Slider Vi ska kika på lite röda, eller bara röda resultat. Lite tråkigt att se. Men... Ja, det är ju det. Mm. Äh... Det, det man tittar på först, den här färgen som kommer upp. Fortsätt att se Niklas Johansson i alla ja. slå rekord i att åka till är ställen. Ku Kuwait? Kuwait. Den här veckan är en Mosambik. Ja. Han har ju det Mosambik. Han gick det, det... i kvartfinal i Guam tidigare i år. Är mycket... ja. Många olika världsdelar. Det är många olika världsdelar. Mm. Uh, är det gäller att hitta de här lätta Ja, Jag håller och... inte med där riktigt. Men, <laughs> men, nej, det gör jag, jag inte. Liksom, du måste... Du måste det finns inga lätta turneringar. <laughs> jo, men det finns ingen anledning att, att, få, att få poäng på posten. Liksom det, <laughs> eller i ett det är, det är viktigare paket Verkligheten att, kommer i kappen någon gång, eller? Verkligheten kommer ikapp med lite grann. Ja, alltså, nivån på sin tennis är ju, är ju mycket viktigare än att åka någonstans bara för att det är låg nivå att få ett ATP-poäng. Liksom. Så, så jag, jag vet inte riktigt om man ska söka, söka de, uh, de ställena. Om mm. du hade haft en uh, spelare på ITF så hade du inte satt åkt i för den här träningen. Jag har ju på det här. Jag har ju varit på hur mycket som helst runt på de här. När, vi, när jag jobbade i förbundet och vi, vi hade det som du sa, att vi gjorde resor ihop, många svenskar med ledare och så, och spelade och tränade. Jag har ju varit runt jättemycket på Future Challenge. Mm. Så, och, och då ska man liksom inte fly, det går liksom inte fly kvaliteten. Ni liksom. mm. gjorde tuffa tävlingar i Florida bland annat, minns jag. Jo. Ja, det var tuffa. Det ja, var, med, men det de är, var, vi hålla. var ju på en nivå, så det var ju tufft vad det än var. Liksom, men, men just det här du säger, det är ju en otrolig fördel. Och svenska eh, Triffs ju väldigt bra med att vara ett gäng och ha ledare och träna ihop. Mm. Så, det, det, det funkar bra. Hur stor kollar du på Transition Tour som införs nästa år? Ja vi får se och det blir också givetvis, men vad som man kan säga om, om nästa år här så är det ju roligt ändå, om vi tittar på de svenska spelarna, att det är ju nu kan inte jag åtalen, men det måste ju vara jättelänge sedan vi har två svenska juniorer i en huvudtävling i Grand Slam som vi har, eh, Kajsa Henneman och Gustav Ström eh, Båda huvudtävlingar i Australien, eh, jättelänge sedan. Mm. Så det är ju, det, ja, Det är hur kul Jättekul. som helst. Och det, det är ju nästan det, det viktigaste. Mm. Att vi börjar... Det ja ja, ja, ja. Så så uh, Det ska bli kul att följa. Du kommer där och kika på dem, kanske? Jag hoppas! Jag är i andra veckan. <laughs> just Det just det. Ja, det, är just det. är ju andra veckan. Alltså, får ju hålla för. Så, så det är ju hur, hur kul som helst. När de sätter igång juniorerna, då brukar jag hänga runt banorna. Jag såg Kajsa spela Wimbledon till exempel. Hur kul som helst. Skoj. Och uh, vi ska kolla på herrarnas världsranking. Till att börja med här uh, har vi... Vi uh, också under, under året. Elias uh, där. Ohotad oh, i topp. Ja. Det är ingen chock direkt kanske. Det har väl sett Nej, ut som de alltså senaste det, åren. Ja, det har det gjort. Man hade väl kanske hoppats att, att, att Micke liksom skulle närma sig lite mer. faktiskt. Eh, det är väl det man hoppas på. Men samtidigt... Eh, tar det, ta det tid så tar det tid. Liksom. Det, har de bara målet att de ska in i topp 100 eh, så kommer det väl förr yes. eller på. Är det någon spelare här du ser som spelare du hade hoppats ha lite mer inspelade poäng? eller en högre ranking i det här laget? Nej, så, nej, det är svårt att säga. Tycker jag, jag tycker Det är kul. Och, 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 nu har inte jag sett uh, Merida uh, spela live utan bara sett att han har gjort en del bra resultat. under året. Sen är det är kul, ju ja, De här killarna var ju med när vi startade 2013 här i förbundet liksom med, med vi Fred, uh, Merida. Eh, och så Mackan, då... Givetvis, liksom att, de, att de hänger i och spelar. Det eh, är ju kul. Sen vill man ju, som sagt, då att, att de yngre. Mm. Det var ju roligt här under året när Karl Friberg tog sin första Future-titel. till exempel. Mm. Eh, det är sånt man... Det var på tiden. Liksom. Så, den där eh, var ju igång, gick till semi... Båsa Challenger vann sedan i huvudturneringen där i där Swedish Open. Mm. Men college nu och... Eh... Jo, men visst, alltså, det är, han är inte ensam i världen om, om, om den resan. Liksom, utan det är ju, du måste ju ta beslut någon gång. Vad vill du, vad vill du med det här? Så det, det är, vi kan sitta och tycka det är hur synd som helst. Karl kanske eller Kalle tycker att hans tennisliv är perfekt. Gå på college, spela tennis. Men... men eh är inte på världsnivå. Eh, ju... mm. Jag tycker det är lite synd att Elias har stannat upp lite grann. För att nu, nu hamnar ju han, med den här rankingen någonstans eh, runt... 100, om, han, om han skulle förlora i Frankrike idag tappar han ju 100 poäng. Då just landar han någonstans på 160 eller vad det är. Mm. Ja, ja, Då är han, han sin sämsta ranking på fyra år. När mm. han har haft... Ja, sen han var 18 då, han varit rankad 140, 160, 130. Mm. och Skulle vara 160 år igen? Det känns mm. som att det är väldigt mm. flackt nu. istället mm. för Man hade, kanske hade hoppats på att han skulle ta liksom nästa steg. får man hoppas att det blir Nästa år igen, då? Men, ja, ja. Kan vara Tåget, att, absolut. Att det... Tåget går och åren går. Det går mm. fort, liksom och jag håller med dig. Alltså, och Det är ju för att vi så otroligt gärna vill. Mm. Men alltså sen, sen ser man, vi kan titta på många utländska namn som liksom har haft en karriär i hur många år som helst. Så det är ju det är ingen självklarhet. Det, är ju att, det finns ju Mikael alltså Vi kan, mm. kan räkna upp många namn som, som oh ja. liksom har varit, pendlat som Elias mellan 120 och 150 60 kanske. Och, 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 jag menar, det finns ju inga garantier. Mm. Eh, sen, sen kan man säga vad man vill. Liksom, om, om att de är bättre. Men jag, alltså för mig ljuger aldrig rankingen. Alltså det, det gör inte det. utan Man förtjänar den ranking man har på något sätt. För det kommer Hur lite, tufft den låter så gör det det. Lite jämförelse när han var ju, spelade med Kachanov i samma team här för ett par år sedan. Och, Elias, ja. Och ja. var bättre och så har vi sån skillnad nu. Jag tänkte nu. på det igår när, när jag såg Karin gå, uh, gå ner där och ta, liksom vinna. Så tänkte jag... Det kunde ha varit Elias. Ja, jag var i US Open eh, som förbundskapten. ett år. Och eh, det var det året Elias kvalade in i alla. Mm. Och han hade kvalat det det in igen. Karen hade inte kvalat in. Just det. Och Jag var ute på en träning och tittade när Gallo hade träning med dem. Och liksom, och allt var runt Elias, och Karen fick vara sig bara. Mm. Han var, liksom ing, ing, han var liksom inte alltså det var bara. han var verkligen bara slagpåse till, till Elias. liksom. Uh, så, och sen ser man, mm. som du är inne på, Elias har legat här nu flera år och Karren är på väg, är elva idag, mm. på väg in i topp liksom. mm. att uh, ja. Första reserv i London är han också. Det är han. För det här. Nu är han det. det är han. Ja, så är det. Mm. Ja, det kan gå fort för vissa. Vi ska kolla på damernas Världsranking också, innan vi går vidare i programmet. och Rebecca Petersson där. Snart topp 50. Ja, fantastiskt kul. Mm. Otroligt kul och ja, över 1000 inspelade poäng i år. Hur mycket har du följt Rebecca under året? Ja, träffa henne ute och, och, och träffa både henne och hennes pappa mycket. och, och prata och gläds med framgångarna. Jag menar, de har ju också hållit på ett tag och det har varit motgångar med skador. Och Mm. Och bottar mycket så att det är ju en hur häftig resa som helst. Hon är ju otroligt energisk och, och har höga mål. Älskar det. Mm. Träffade henne idag. Hon är ju redan igång liksom och kör, kör stenåt. Så mm. jag tror vi kan se fram emot ett roligt år där. Jag såg inga poäng att få från Australien heller. För när vi träffades där Men... i början på det så såg jag en kvalmatch med Asch, henne där. Just det. Och, och hon Stämme. förlorade. Ja, hon spelade ju så dåligt. Ja, uh, hon, så hon var man... ju efter <laughs> ja. efteråt. Hon var ju på att med, för Hon hade hållit på och mixat med, med sina racket, jag tror jag också. Så hon hade noll konfidens. Och hennes faran ju i staket. Mm, mm. <laughs> du såg den också. Ja, jag ja, såg ja, den, ja, den ja, matchen. Det var. Jag tänkte fan vad synd. Man är där. Jag älskar ju kvalet. Ja, de hade ja, ja, ja. ja, ju svenskarna är ja, ja. med där. Och, och så gick det inte. Så I alla fall inga poäng att försvara där i början på året. Så all, alla möjligheter här nu. att kommer in i alla Grand Slams också utan att behöva kvala. Ja, det är går, bara det. Sen går det inte. Och, och visst, vi, vi tycker att det här är en period och inga poäng. Och sen. <här> och det, det är jobbigt alltså, för det kan ju spänna, alltså. Bara för det, du har möjligheten där så, så kanske det inte går som man har tänkt sig. Utan det viktigaste att fokusera på det är ju alltså att vara slagfärdig. Liksom bara känna att man, man är bra. Mm. För Frisk det blir, och blir... tränat bra, att man har möjlighet att, att, att vinna. För garanti finns det inget. för Det blir ju nya för Kyle också egentligen, nästa året, första året efter att han ja, har plockat alla det... de här ja. poängen. och Nu ska det försvaras mm. poäng. Mm. Och... Mm. Absolut, och det, men alltså jag, jag har under alla mina år jag har jobbat så Jag har aldrig, jag har aldrig funderat på det där. Med att, att nu, och nu måste de liksom försvara så mycket poäng. Mitt jobb går bara ut på att se till att det ser bra ut. Alltså att, ja men han, han är så bra nu så att han kan vinna mm. matcher. Det blir lite enklare att försvara poängen om man kan vinna matcher. Mm. Ja, <laughs> ja, absolut. Är, ja. så att Det handlar om att vara fysiskt och mentalt väldigt stark. för Det är ju ändå baserat på ett år, så, så Skulle det vara så här då att han inte att det blir lika bra i, i Melbourne så, ja, som du sa, då har han februari och mars på sig. Mm. <laughs> ja, det är det. det <laughs> jo, ja, du sa ju det. Men det, det, det gäller ju lika mycket, mycket. lika mycket där att vara bra då. så att mm. men Ja, när vi pratar, Kylie och jag och Melbourne, så pratar vi. jag... då försvarar? Vi ska vara så bra så att du åker dit och känner att du har chans att vinna. Mm. Man börjar väl egentligen på noll, alla, när året startar. att titta på Race to London och, <laughs> och utgå därifrån. Men här har vi ju även jag menar Cornelia Lister, som är 564, här. Hon har ju en dubbelranking som är fantastiskt bra. som gör att Hon har spelat, ja. Ja, spelat flera WTA-tävlingar i dubbel. Så att en podd med henne som är ute. Måste vi göra reklam för det här programmet? Det är bara att gå in och lyssna där. Mm. Släpptes igår. Just det, hon Aha. vann en tävling i Stockholm här. Spånga Vintertour. Och Jacqueline var i final, va? I... Uh... Stämmer. I uh, Näsbypark, va? Ja, precis. Ja. Mm. Det är bra. Så har vi Johanna Larsson där, 75, och uh, Björklund som är bakom. Och har gått rätt bra i år, Miriam. Mm. Ja, kul! Wow. Vi, gör så här att vi, vi har många tittarfrågor till dig, så vi går vidare i programmet. Kom och frågorna. De svarar jag alltid på. Mm. <laughs> vi har en, nej, anon <laughs> anonyma inte på anonyma <laughs> frågor. Vi har en anonym här, som är nummer ett. Oj. Ska vi gå vidare från den direkt? Eller ska, ja, ta den, så får jag se. på <laughs> Eh, är så här. Oh. Jag gillar anonym alltså. inte anonyma. När de inte vågar skriva under. med sina alltså När man inte vågar stå för saker. och ting. Men det, det här kanske inte är så farligt. Om du var allsmäktig chef över svensk tennis oh. eh, hur skulle du göra för att se till att vi blir bra igen? i tennis? Nej, det är den svåraste frågan. Jag har försökt i, i fyra år att göra det så bra som möjligt. Uh, det, är vi behöver, ja, det Vi det är... behöver ju otroligt många, många timmar att sitta och diskutera det. Alltså, det handlar ju om att tillbaka i, i, i klubbar och intresse hos barn och gympa i skolan. Och, och, alltså, det är ju så många, många faktorer som, som måste spela in. Och att hitta de där ungarna och kanske föräldrarna som, som har tålamodet eh, att åka med. En tenniskarriär, för det är, det är många timmar ute i hallar och, och på banan. Och... Ja, det är jättesvårt att svara på. Få rätt atleter till, till tennisen, det är väl nästan den svåraste. Att få dem att fastna för tennis. Att bli, att bli så... Att älska tennis så mycket så att, alltså att det blir det roligaste som finns efter skolan. Liksom. Att komma hem från skolan, och, och, och vilja spela så mycket som möjligt och att vi kanske inte är inne och, och, och förstör hela tiden och, och styr upp allting utan att de vill spela på egen varje fri, fri timme. Liksom att spela. det förstöra med att bygga men Exakt. Ja, men, men, men jag kan förstå... En transportpadel. Ja, alltså, vi har ju inte tålamodet längre, och, och, och paddel är mycket enklare. Så då, mm. alltså, du vet, börja spela tennis när du är sju år, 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 eller fem eller vad Det är. Det tar rätt lång tid innan du är så bra så du, du, du börjar spela match. Eller tyck, alltså, så det gäller ju att hitta på grejer som gör att det är skitkul att ha en racket och en boll i handen. Alltså. Men så är det med fotboll. Det är ju liksom, du kan ju nästan dribbla och göra ja, övertrick. när man är 6-7 ja, liksom. helst. Alltså, tennis är ju så extremt komplext. Eh, sen kanske det var lätt, lite lättare förr för att nästan alla som började med tennis de hade hållit på med andra idrotter. Alltså fotboll och handboll. Och, alltså, man sprang ju så mycket mer när man var barn för. Och, och gjorde idrotter på fritiden. så då hade man, hade man kanske... Det var mer atleter redan när de började spela tennis. Mm. Ja, ja. vi... Jag har definitivt inte ah, svar på den nej, här jag frågan, har inte tid för Det heller, tror kan jag, jag säga. Har, uh, Men, men uh, uh, ja, det finns nog många andra som är mycket bättre på att svara på det. Där. Vi, uh, vi har faktiskt Marina Giudano här som vi har kikat på och lirat i uh, England. där. Uh, har du tre frågor till dig. Oj. Uh, vi börjar med först första. Här. Om du, du kanske det här i programmet, men om du tror att det fattades Kaj något konkret som du kunde tillföra som gjorde att hans rankning gick så brant uppåt. Eller var det mer att du hjälpte honom fortsätta jobba motiverat som innan som du har gjort med dina tidigare adepter? Nej, jag har jobbat annorlunda. Mindre, mindre bana av olika anledningar så, så kan... Karl inte riktigt träna den mängd träning som, som jag har gjort med mina andra adepter av olika anledningar. Eh, och sen, för Det handlar ju alltid om... om alltså, när man tar över en spelare så har man ett vitt papper och så, och så tittar man ett tag och så, och så tittar man vad det är som mm. behövs för att nå de målen han skulle vilja nå. Eh, behöver en forehand bli bättre? Behöver Alltså man, man får gå igenom allting. Där liksom. och då, då tyckte jag väl att det fanns andra grejer att jobba på än Hans Foran som är rätt bra. Jag gillar ju de här mjuka faktorerna du var inne på tidigare som är utanför banan. Som att komma in med självförtroende när man går in på banan mm. och vinkar till publiken eller det här ja. med Monte Carlo som du nämnde. Ja när han var med du, på scenen. Ut, mm. Utveckla någon som person också, inte bara... Ja. Och det är det du som tränare måste, måste ha lite <gör> fingertoppskänsla Vad är det som behövs? Vilket är det Är det viktigaste? Att, att han står och dra eller är det, det är givetvis viktigt också, men det kan vara andra bitar som gör att han löser upp sitt, sitt spel, äh, givetvis. Och, och Det var väl det jag såg, att, att han inte tog scenen, liksom, att han inte trivdes med att uppträda. Eh, försök förklara, och vi pratar om framförallt när det gick bra i Melbourne, vad som kommer hända. Jag, jag har lite erfarenhet av det, vad som kommer hända imorgon efter en seger och det blir mer och mer så här. Och att, att, att kamerorna börjar komma dig i ansiktet när du sitter i Alltså Allting sånt här som han avskyr och som han måste lära sig att inte ösla energi på för han har lite jobbigt med sin energi ändå. Eh, att han måste skriva autografer, alltså så mycket grejer som kommer med din succé som han måste lära sig att leva med som tennisspelare. Så det har vi jobbat eh, egentligen eh, ja, Egentligen mycket mer med än själva spelet. Mm. Eh, som, som är när han får spela en viss typ av tennis, väldigt hög klass. Och sen måste han naturligtvis bli bättre på väldigt mycket saker på banan också. Men, men just då kändes det som att det var viktigare att lösa upp vissa, vissa mentala knutar. Mm. Så det har, det, det har vi jobbat på jättemycket under året och där finns fortfarande eh, saker som kan bli mycket bättre även där alltså, såklart. Nästa fråga är från Marina, hur högt kan Kaj nå och vad är hans tillkortakommanden och vad är det som stoppar honom från sig att bli den bästa spelaren genom tiderna? Genom tiderna? Ja, det är väl att han inte har... Alltså då tror jag man måste nästan börja vinna Grand Slam när man är 18-19 om man ska kunna bli den bästa spelaren genom tiderna. Det tror jag. Det är det som folk lurar sig själva idag. När de, de gör en massa, massa... Så säger de att spelarna är äldre idag och så vidare och så innan man når toppen och så. Men det är bara, folk glömmer ju bort att de spelar som med i toppen idag. De var, de var i toppen när de var 20 år. Va? Så att det där är som bullshit, Så är det. Det, det finns inte på kartan. Alltså, Ursäkter för att någon inte har blivit bra när man är 25. Ja, men, du har fortfarande 10 år på dig. Ja, Federer hade vunnit 10 Grand när han var 23. Liksom. Så det, det där är, är fantastiskt hur, hur folk kan... kan äh, men Kyle, äh, alltså... Till korta har han... Ser du ha, det, det, alltså, Egentligen finns det inga hinder eh, om man ser till hans spel, när hans spel eh, finns där. Men sen vet ju jag, jag vet ju saker som eh, som finns, alltså, som är hinder som jag kanske inte vill sitta här och prata om. Eh, eh, som gör att, att han kanske inte blir den bästa tennisspelaren genom, genom tiderna. Men, men som tränare så tror jag givetvis att han ska kunna Eh, helt klart har han förutsättningar att vara topp fem i världen, tycker jag. och, och det, det, det resonemanget eh, säger jag för att... För det första så tror jag att Kaj kan bli bättre. och För det andra så kommer snart de bästa spelarna Just det. att försvinna, de äldre. De kommer <här> försvinna. och då tror vi, vi pratar mycket om det, här. Kyle och om man ser sig själv som... Eh, om man tittar, Många pratar om Sverige, va. Nu kommer Tsitsipas här, och så Karren. Känner du, Kajla, att du också har den möjligheten lika mycket som dem att vara med där uppe när de har försvunnit? Och, och Det gör han faktiskt. Mm. Och Det är väldigt viktigt för mig som tränare att höra, att han tror att han kan. vara med där. Sen är det ju min uppgift att tala om för honom vad han måste göra för att det verkligen ska hända. Mm. Men det är viktigt att han har de drömmarna och att han tror på det. Eh, när vi jobbar. Eh, och Det tror jag absolut också, att han eh, har lika mycket förutsättningar. Än de namn jag än räknade upp. kommer säkert några fler namn sen, eh, men vi har rätt många alltså, äldre fotboll och de kommer ju naturligtvis att, att lämna arenan snart. Mm. Och då öppnar Det alltså, finns ju ingen som kan mäta sig med den generationen. De är ju de är inte i närheten. Men Nej. vi kommer ju alltid ha en, en Och en och, och frågan Vem blir det då om tre, år? fyra år? Och varför inte Kalle Edmund? Mm. Eh, det tror jag. Definitivt tror jag på det. Vi väntar. Jag har en spännande tid framför oss. Med andra ord. <här> Ny anonym fråga. Här. Aha, okay. Den sista den nya frågan kan jag säga. Ser du dig själv träna en svensk spelare i framtiden? Mm, nej, det tror jag inte. För det första jag börjar jag bli lite tårögd och det lär väl dröja lite kanske innan, innan vi har en svensk världsstjärna igen. Även om man hoppas på Elias och, och mycket. men... Eh, nej, jag tror nog att det vore väl... För det första så vore det bra att de svenska yngre tränarna tar över eh, någon gång. Eh. Nah. Va? Man ska aldrig säga aldrig, men Kyle, alltså jag, man jobbar ett år och, och funkar inte det så slutar man och funkar det så kör man väl ett år till. Och sen så, jag, kan ju inte, jag, jag är ju lyckligt lottad som får hålla på med det här i min ålder. Jag kan inte ta något för givet liksom, att, att min tränarkarriär Uh, bara fortsätter... Det går ju inte. Även uh, om jag har fått, fått en andra chans här, kanske, uh, nu med Kyle, så... så uh, nej, det finns inga garantier som, som tränar, Men det är lite svårt att se någon svensk som jag skulle träna. Om jag ska vara ärlig. Uh, vi kan vidare. Slattila på Twitter skriver, vad har ni för mål med nästa säsong. Eh, vi har inte pratat om det än faktiskt, eh, men att vi har allmänt pratat lite, eh, så har vi inte riktigt, jag vet ju ungefär, men, men vi ska, vi ska eh, prata igenom det ordentligt, vad vi ska göra. Eh, hela gänget, hela teamet, eh, det är inte bara jag som, som jobbar med Kyle, utan det är viktigt att, för det första är det viktigt vad Kyle vill, det är det viktigaste, och sen och sen måste vi kunna och veta hur vi ska kunna ta honom dit. i hans mål. Men det är jätteviktigt vad han vill. Så det ska vi bestämma. Och sen jobbar, försöker man jobba på det och sen får man, går man tillbaka och så utvärderar man om man har jobbat på det, om det har blivit bättre. Och Om vi har nått mål. om vi ska fortsätta träna med det... Alltså man man går hela tiden, man sätter mål, man, man, man har en plan för att nå det målet, man går ut och jobbar och sen utvärderar man och så går man tillbaka. Måste man sätta upp så jobbar man. Eh, ja, fast man behöver ju inte berätta. <coughs> Nej. Men jag tror det är otroligt viktigt eh, att ha mål. Eh, för Jag måste ju veta. Om Kyle säger jag jag, vill jag, ja, ja, men topp 5 eller topp 10, då måste jag veta vad han måste förbättra. Annars kan ju inte, det är ju mitt jobb. För Grundförutsättningen tycker man ju borde vara att ja, han vill bli så bra han kan bli, det vill säga topp 5 i det här exemplet. Han borde vilja vinna så många matcher som möjligt jo. för att således nå det absolut. målet. Alltså att, mm. På något sätt ligger det naturligt att vinna så många matcher som jo. gäller av varje tävling som är målsatt. Absolut, det, det är ju självklart. <laughs> Mål. Men, det är men för att göra Nej, det är det ju inte. Nej. Det finns ingen som vinner alla matcher. Nej. Men vad är det jag måste som tränare kunna se vad är det Kyle behöver för att slå Djokovic, Sverre, Federer, de här killarna på daglig bas. Vad är, det, vad är det som fattar, Varför gör han inte det? och Så måste vi bestämma. Vi kan inte bara jobba på tio grejer, men vi måste komma överens om några grejer som vi går ut med i vardagen. Därför att det handlar varje dag om att vilja bli bättre. Att vara nyfiken och bli bättre. Det, är det enda jobbet kan gå ut på varje dag. Att, annars det är det ingen mening att gå ut på banan. Då måste vi ha bestämt vad vi ska förbättra oss på. Och Det ju inte bara på banan. Man kan ju börja med att vara i tid. Till Spela bilen liksom. Mm. <går> det ja, har det varit så illa? Dag, han är ser fem gånger om dagen. Han är nästan lika sen som Jonas Björkman var. Oj. Oh. Det trodde ja, man vet. inte om Kyle. <gård> <gård> ja, Jodå, vi. Jag har jobbat med fler. Jag har jobbat med, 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 Elias, då? Kommer han i tid? Ja, Elias har jag, i och har jag aldrig jobbat med privat, som många tror. Utan Det har jag bara gjort genom förbundet. Men, men Elias var nog rätt så, så bra med klockan. Han var där fem minuter innan. Jag hade ju en vet det var ju bara relax, relax. Liksom. De sov ju middag. Vet du, ja, så är det. Splitt, där, och jag, jag bara stod... Kan någon Lugna ner dig. Liksom. Relax. Ja, relax, relax, relax. Ja. Uh, yes, vi, ska, vi har några frågor till här innan vi går vidare. Shoot. Vi kör på. Uh, AI Tennis på Twitter. Här. Tre frågor. Första säger jag skriva så här. Är det någon match den här säsongen som ni känt att ni har lagt upp en helt fel taktik för? Uh, Kyle tycker det. Jag tycker inte det. det var, uh, för Jag kan definitivt erkänna om, om han var förbannad när han mötte Sverige sist, i, i ah, det var för mycket det jag skulle göra. Så, så du, du, du Nästa gång du möter Sverige så kommer du få precis samma taktik av mig. Men det betyder ju inte att om det, du måste ju kunna, måste kunna ändra om, om, du, om du inte vinner, eller så utför du den för dåligt. Eller någonting. Men han kommer få, han var, ah, det var för mycket att jag skulle spela på hans forehand men hela världen säger att du ska spela hålla spelet mot Sverres forehand. Han kommer få samma taktik nästa gång han möter honom. Han ska bara genomföra det bättre. Eh, men sen händer det säkert att, eh, att det har varit matcher som han har, har fått eh, fel taktik, absolut. Definitivt. Men Hur mycket ansvar ligger på att spelaren själv ska kunna förstå? Ja, det får man diskutera. Jag har gjort bort mig flera gånger under min karriär. Gittvis, på, på, alltså, taktiskt. Uh, och sen är det, är det helt olika hur spelarna reagerar på det. Uh, jag kommer man Anssi skulle möta Nalbandian i, i kvartsfinal i Rom. En gång, och jag sa till honom stå inte bolla med Nalbandian, liksom, utan Ta hörnet och så fram bara. Han blir manglad, jag hade ju inte en chans. Och, Sen när han låg under 4-1 i, i andra set eh, så började han spela med, med Nalbanja. Det var jag som hade underskattat eh, Marios mm. Så Då började han ju liksom börja hitta spelet och hur han skulle spela och, och, och förlängde bollväxlingarna. De sista fyra gamen så vann nog Mario 3. Han låg kanske under 5-2 eller 5-1. Så blev det, blev det 6-4. så var det nog. Eh, och jag var för Jag kommer ihåg så att jag omkläds och tajba. han kommer ju han kom ju manglar mig när han kommer in. Så jag så jag liksom förlåt mig, förlåt och han kom in med det här vet du. Här får stryker kvatt från han kom in. Freddy. Nu vet jag hur jag ska slå honom nästa gång och jag bara. Det var godlist. Liksom. Det var Riktigt sur men det var att vi är ju i sätt två tränare så jag jag tar på mig hälften men som sagt var Kyle hade fått samma taktik nästa gång mot Sverige också. Så. Men det där är ju, alltså, tennis handlar ju om att göra justeringar. Och, och, och det är ju en bit av hur duktig man är. Eh, och det får ju, om man ut och, och tennis, Har man suttit och kommenterat tennis mycket och man får alla eh, fakta efter och så så är det rätt cool att se hur de bästa spelarna, om Nadal någon gång har fått stryk första set, mm. 3-6, så ser man ju sen när han vinner andra inför tredje hur Oftast positionerna i banan, hur de har ändrat det. Och, och Det är ju de bästa bäst på. Så är det bara. Så, så Kyle kanske hellre tog förlusten där då för att kunna komma ut och skylla på någon. att, att, att ah, det här var för dålig taktik. Liksom. Mm. Så, uh... ja... Intressanta svar där och skön story med uh, Ansic. Vilken Ansic. story. Nästa fråga. här. Uh, vilken typ av spelare är Edmunds mardrömsmotståndare? Det är, det är de här där han inte har tid att sätta upp och slå. Alltså, med sin det är när det, typ som egentligen. Även om han slog honom i Australien. Så Den spelstilen som när de, när de har en enorm utväxling från båda sidor. Men Den var tuff för en va? Det var femsetare. Det var ju 50 det varmt där. Mm. Eh, han fick ju stryka av honom i semi i Beijing. Mm. Eh, och den typen av tennis när det är när det går så fort så han inte, jag tycker inte Kyle hinner med. då. Mm. Och då dikterar han inte, han slår inga vinnare. Eh, för de slår vinnare eller missar innan Kyle mm. hinner slå med sin forehand. Där måste han bli mycket bättre och, och han måste lära sig att, att position i banan, Han måste i ändra position i banan mot de spelarna också. Så måste han lära sig en, en, en bättre eh, defensiv. Så att. Han kan hålla i bollen bättre i det, i det matchtempot till han får läge med... med ja, både forehand och backen förstås. Men, men just den här typen. Sjapovalov som slår hårt från båda sidor. Eh, Bashevili. Eh, Kukushkin. Flakt och hårt. Alltså, flakt och hårt är, är inte Kaj. Ja, nu har vi snackat om Kukushkin. Är ingen topspin där i forehand och svårt. Det ser jättekonstigt ja, men Det är jättesvårt att... För vissa spelare mot de spelarna, absolut. Mm. Ja, och, Så det, det, och, och, och som sagt det här måste bli bättre mot dem. Mm. För du, kan inte, du ska inte ha stryka av de spelarna, tycker inte jag. Fler har haft problem med fantastiska avslutning på året. Både Kukurskin och, ja, och Det gick, gick bra, bra här i Paris, Kukushkin. Ja, ja. Ja, men, han, han men han slog ju i Men Han var i semifinal i Wien, va? Var inte det? Han var i Kuske. final. Ja, eller ja, semi. Men, men alltså, han, han är bra. Jag har sett att han spelar mot, mot uh, Dimitrov flera gånger. Dimitrov har jättesvårt mm. på honom. Mm. Så ja, och Det är såna här spelare som man kanske inte tycker är så bra, men det är de. Mm. Svåra att spela mot. Yes, sista frågan är från AI Tennis. Vem, eller vilka yngre spelare på touren snackas det för lite om, tycker du? Vilka yngre spelare på touren snackas det för lite om? Ja, eller om det finns någon sån som Så du kanske tycker... Nu. Nej, det kan jag väl inte säga. Den här... Det, det snackas ju rätt mycket om, om... Alltså, om de är unga och kommer upp... Den här kanadensaren, Felix... Äh, vad heter han? al -Yassim. Tack. Hej gillar du. Vi. Nej men alltså det är ju, det är klart, det snackas ju definitivt inte för lite om honom utan det, det är klart att de, Tsitsipas 19-20, liksom det är klart att de, eh, det pratas om dem. Och, och det behövs, alltså det behövs yngre som, eh, alltså slår igenom innan 20, eh, tror jag är jättebra. För, för tennisen, för vår sport, eh, är det bra. Att det kommer en, en att, eh, Vedasco, Lopez... De här vinner Det kanske de inte gör fortfarande. Men de, de, de är fortfarande tillräckligt bra för att fålla till många yngre. Och, och det, ja, det kan ju diskuteras mm. rätt mycket vad det står för. Om den yngre generationen är sämre eller de är så jäkla bra. Så Jag har väl min teori. Men... Mm. Inget du vill ta upp här? <laughs> Nej, men alltså, jag, jo, det kan jag göra. Utan jag, <laughs> <Tjärn>. alla, alla, <laughs> liksom, jag tycker de yngre har varit... alltså färdare, De är ju enorma, och Nadal och Djokovic. Så här, men, men lite dåligt betyg är det mot, mot nästa generation att de många gånger blir helt demolerade av dem. Tror de att de har, kommit, eller vad ska man säga, de har gjort jobbet redan och att det ska vara mycket lättare? Man, man, precis, man <laughs> underskattar egentligen hur, hur svårt det är att fortsätta ligga på toppen och spela bra. Att Man kanske slappnar av för mycket eller att man tror att man är bättre än vad man är och så plötsligt kommer det här fallet. för att man kanske slutar träna samma mängd som man gjorde innan. Eller... Pratar du om de yngre nu? De men de tränar inte i närheten av vad de äldre gör. Ja, inte? Nej, nej. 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 Alltså, de lägger nog mer tid i gymmet och, och rullar på en cylinder och, och håller på lite. Mm. Eh, men de, de tränar ju inte motorn eller tennis finns finns undantag, såklart, Tim och, och några till men alltså den nya generationen spelar inte så mycket tennis som den äldre. generationen gjorde. Det är, Nadale, alla, alla Nadale är ju naturligtvis extrem, ja. men det är ju liksom... Alltså han, Det är ju fortfarande... Dagen innan tävling nu i, i Paris kom Moja Fant med För du kan, kan jag spela i morgon klockan äh, äh, till ett. Liksom, två timmars pass. Och så några han eftermiddag också. Alltså. Det, är ju, det är ju ingen annan... Och De yngre, absolut inte. Det finns inte på kartan att de skulle spela så mycket. Det är lite alarmerande att höra. Ändå. Ja, men, men de försvinner ju. Så ja. det är klart, Har du 50 stycken yngre som alla bara tränar en timme, och två timmar om dagen då, då blir det ju det som är normen. Liksom. Men jag tänker Om man får en fråga från till exempel Nadal, Djokovic, Federer Vågar man tacka nej till det? för det är på något sätt de som Alla de unga måste ju såklart ha haft de här killarna mm. som idoler med tanke på att de har spelat nu i 15 mm. år. Så att, Får man frågan av Nadal, Djokovic Federer mm. måste det kännas som att ah, men det här kan inte jag tacka nej till. Jag vill ju mm. se hur jobbar de egentligen? Mm. så jobbar egentligen. Det är ju det man som vill tränare vill att de ska, de ska hoppa på. Och, och... Men så lätt det är, för... är det inte. Nej, så lätt nej. är det inte. Utan, I det här fallet uh, var det en annan... Uh, varför han inte kunde träna. Mm. Men jag kommer ofta med det förslaget liksom, en vecka innan Monte Carlo eller något. Ska vi, åka till, ska vi fixa att åka till Nadal och träna med honom på, på grus? Men jag tror de yngre generationerna är livrädda för det. Alltså. Mm. Att, för det kommer spegla, de kommer märka att de inte pallar det. För det är inte många kvar där ute som, som, som pallar mm. det. Och där kanske Nadal själv nu, han kanske borde tagga ner lite för att klara en säsong. Mm. Han kanske kör för mycket för han har ju faktiskt rätt mycket skador. Ja, han lägger väl ner större delen av sina säsonger mm. efter US Open. Ja, det är i stort sett. Han, liksom, han, han får nog bli lite smartare kanske med sin träning. Men det, det får de sköta. Men det, det är fortfarande enormt att se med vilken intensitet. Han stod ju, jämte oss häromdagen i, i Paris och, och, och bollade med Mojje. Alltså man tror ju han slår till bollen varje gång. Som Det de sista gången jag någonsin kommer slå på en tennisboll. Alltså. Men sån intensitet och sånt bolltempo. Och, ja, det är extremt. Det är mm. enormt. Men nu drog han sig ur London för, mm. för sjätte gången på 14 mm. ja. år. Eller åttonde mm. gången på 14 år. Något jag tror det var sjätte gången. Det är, det är Från gånger. början, alltså innan det har börjat. Ja. Var det sjätte gången. Ja. Sen har han ju dragit sig ur efter ja, någon ja. Precis. Och, och så här, va. Så att, ja. Så ska det vara Davis Cup i november. <laughs> no, Och så ska det bli Davis Cup sen. Sista får vi... frågan här. Ja, ja, Från Oscar Chans, bana 3. Hur wow. har ditt, äh, ditt namn, uh, Hur har ditt coaching, uh, coaching yrke förändrats de senaste 20 åren? Skulle du säga? Jo, men Det är väl lite det vi har varit inne på. Alltså man man uh, jobbar uh, mindre på banan. En, en, uh, om vi nu pratar om denna nivå. Uh, uh, definitivt under det här året så har jag varit mycket mycket mindre på banan än, uh, än vad jag brukar vara. Uh, spelarna är mindre är noggranna med förberedelse vad det gäller uh, När man hade uh, Jonas, Magnus Norman, Robin och de här och, och de hade bollat in och så ville de alltid fortsätta med slag, liksom, få lite 20 forehand till eller någon backhand. Alltså de var mer, ah, men det där känns inte bra så jag vill ha med. De var mer självkritiska på något sätt. Äh, idag, De här nöjer sig liksom, med en halvtimme bollar, ja, vill du ha någon mer fara? Nej, äh, det känns bra. Mm. Och så går man. Eh, skulle jag säga noggrannheten att vara förberedd för den du, du ska möta idag var större för, alltså, Jag tror de tänkte mer tennis också själva eh, på hur de skulle bli bättre. Men hur mycket är boven i dramat här med Ipads, internet och liknande? Det som man menar på att ungdomarna, gaming, kanske. Ja, men gaming, det som ungdomarna också... <laughs> att även de här elitspelarna kanske dras till det där mer än att träna? Ja, ja, ja det, jag kan inte sitta här och döma att det skulle påverka. Men det är klart att, att, att det säkert tar väldigt energi. Det kan man ju bara gå till sig själv. Att, att Man plockar mm. efter uh, ungefär snusdosan mm. när Man snusar. Man letar efter mobilen och, och, och vill ha upp mm. den. Så Det är klart att det tar energi och, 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 och stressar och spela. Det, det, det är jag helt övertygad om att det gör. Uh. Så det är klart att... Att ser man, det fanns ju inga mobiler. Och Det är för och nackdelar. Det fanns alltså inget har annat ju... att göra än att träna för. nej Exakt, Patrik. Det positiva är ju att jag, jag har ju bildbevis på en sekund. Om, om ja, men du drar tillbaka för långt i forehandboll... Aldrig i livet. Jag är framför, nej, nej, nej. du är härlig. Nej, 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 nej. Och så upp med den. Så, tar... Aj, aj, aj. Så var det kanske. Nej, men så, så det, det, det är ju positivt. Men... men det är säkert på många, många olika som dör. Men sen märker jag, eftersom jag har hållit på 30 år och jag har hållit på med så många spelare och grunden, när jag går in och har en träning och vi jobbar med, med grundslag, till exempel bara vanlig basic tennis, så märker jag ju att jag kör samma övningar idag i stort sett som jag gjorde då. Och jag märker, det är inte på grund av att det är någon rocket science på något sätt, utan det är bara vanlig klassisk åtta bollars typ. Är från baslinjen i högt tempo, du ska inte missa. och du ska liksom ha. Jag märker ju att den övningen, den håller ju solklart för att ta en spelare, från, oavsett vilken spelstil de har egentligen, ta en spelare från där till där. Om man jobbar hårt med den. Så där har det inte förändrat sig egentligen någonting. Alltså, man behöver inte hitta på några särskilt extra övningar idag egentligen för att eh, det ska ut. Utan det, visst det är racket speed och det är mycket sådana grejer som kommer till men, men basicen håller, håller eh, mycket bra fortfarande. Alltså. Det gör den. Uh. Ja, Jag vet inte om jag svarade på den frågan. Det gjorde så, du det äh, garanterat. Kul att höra! Låt finns ändå inte att prata om. Låts det låter som att du äh, älskar ditt jobb fortfarande och oh, oh. trivs i ditt liv. Ja, och. absolut. Det gör jag verkligen. Det är ju en ensamhet. Liksom. Du är ju själv. På, det är inte så många svenskar ute längre heller. Du, du är på ditt hotellrum och så där, men jobbet är ju fantastiskt roligt. Och... Men det är fina hotellrum. Det är fina. Många gånger är det fina hotellrum, men, <laughs> inte men alltid, jag, jag bryr mig inte så mycket ser. om det. Faktiskt utan Det viktigaste för mig är egentligen att, att jag kan utföra mitt jobb, att det finns träningsbanor. Och, och det är väl det som förvånar mig fortfarande, och, om vi ska prata om det här, utvecklingen som tränare. Det är ju att jag var med på ett, ett ATP-möte i Cincinnati för några månader sedan. Och då kom ATP-representanterna där och så pratade Och då bara, jag, jag var tvungen att liksom säga, men hörni, det här är alltså problem som vi pratade om på 90-talet. Och Det är mm. samma jäkla problem på toren fortfarande som inte har kommit <laughs> <någonstans>. <laughs> det Och problem? Det är sådana här problem. liksom att aj, men Nu har vi sagt till. Alltså det här med att Tjejerna står med sin tränare eller, eller eh, sparringpartner på en bana. Det är alltså en spelare på en bana, medan killarna har fyra spelare på en bana. Och det är alltså samma problem för 20 år sedan. Det är fortfarande, Och det fortfarande. har inte kommit nån Så det, det håller vi på med fortfarande. Liksom. Och, och Då är det tävlingar som Cincinnati, där, som förr bara tävlingen mm. den veckan. Och har nu blivit en combined, och samma antal barn, liksom. mm. Så hur, hur ska det fungera? Fullständigt katastrof för en coach att utföra ett bra jobb. ATP tycker att de, det är ju en produkt, spelarna, de ska vara bra, de ska det, och så kan vi inte träna. Ja, vi måste vara den, alltså den professionella idrott på högsta världsnivå som har sämst träningsförutsättningar. Det måste säga. Eh, så där borde ATP ha större krav på tävlingarna, att det finns mer träningsbanor för oss. Eh, solklart, samma problem. Och det var, det var en del andra grejer också. Liksom bara, Va? Håller du på med det här fortfarande? Så, där har det inte hänt lite Du har lite att bita i. Ah, ja, jag, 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 jag har lagt ner det. Jag var mycket värre. Jag var, först trodde jag att jag skulle förändra världen. där. Det finns inte en möjlighet <laughs> längre. Jag skrattar nästan mest åt det, men tycker det är lite syndans. samtidigt. Så ibland har ATP otroligt mycket regler och så här. Och sen, där Kyle vann Antwerpen hade man inte ens en träningsbana på, på semifinaldagen. Efter klockan 12. Vi fick åka Oj. 45 minuter och bolla in. 45 minuter tillbaka i bil. Kanske de flesta säger, men det är väl ingenting. Men det är ändå världsnivå, mm. tennis liksom. mm. och, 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 och de hade fest, Skulle vara party på <laughs> träningsbanan? Liksom. Då tänker jag... <laughs> vad är det här? Är det kalanka kalanka Cup? <laughs> eller vad är det frågan om? Alltså. Så det, kan man tycka det låter ibland. helt otroligt. Ja, men det var så. Det fanns ingen. Det blir till att välja Stockholm Open. En för ja. den här veckan. Kan du kan det? Jag kan inte. Det Tyvärr är det business. det här. Ja. Jag hade jättegärna åkt till Stockholm nästa år och, och sett Kyle. Ja, ja. ja Och varit i Sverige på omögen. våra fantastiska tävlingar. I ett, oh, såklart. Men det styrs ju av lite andra faktorer. Så är, det. Mm. Så är det den här branschen. Men... Uh, ja, jag får se, Såg du någonting från Stockholm? Uh, du såg mycket, kanske? Nej, jag såg inte mycket, för jag var lite involverad i Antwerpen då. Uh, vi hade lite jag, såg, jag såg en del. Jag såg Elias... Uh... Vänning, kanske? Ja. jag såg Elias. Jajamän. Ja. Det såg jag. Och sen såg jag Elias dagen efter. Men jag börjar bli så gammal nu, så det är teflonhjärna. Så jag glömmer bort... Vem har mött... Torskar Elias? Ja, vi har mött bort också. Ja. Ja, det ser Nej, ni, men jag såg... Jag såg för det jag som sagt var, jag följer med svenskarna. Och jag tycker det är roligt att se... mycket. Nu så, såg jag inte mycket uh, den här gången, men... men uh, det brukar jag Jack Sock. Ja! Där kom det. Att man ens glömmer bort det. Men. Ja. Vi, är i programmet här ja, fokusera, vi är inne i programmet. Vi är fokuserade. Men vi kom på det i alla fall. <laughs> ja, det är bra jobbat. Uh, Tack, Patrik. Bra ja. jobbat. Ja. Men jag såg hans vändning där mot Malta. Också. Så att... Ja. Uh, uh, Nej, men Det hoppas man ju givetvis att man... Jag vet inte hur många år jag håller på. till, Men, men det vore kul att få coacha på hemmaplan med Kyle, det måste jag säga. eller någon annan. Om det nu blir något mer. Vi välkomnar dig hem här till Sverige. Tack så hjärtligt. Öppna här. Ja. <laughs> Härligt. Vi har vårt sista segment här i programmet. Känner du till den? för första? Veckans mest obskyra. Veckans mest obskyra. Nej. Kommer här. Uh, veckans mest obskyra. Vi brukar ta fram någonting extraordinärt. Någonting som måste ta ut. Ibland kör vi någon sågning. Och det här, uh, Ben Pers uh, är det li, lila frisyr i Paris. Det, det blir Jop. veckans mest obskyra. Jag stod och tittade på när han gjorde detta. Det är helt otroligt att ni visar detta. Jag står nämligen <laughs> inne hos i Paris och ska hämta Kajl Sener. Och i rummet jämte så håller han på att spraya huvudet så här. Va? Och jag säger till honom, ursäkta att jag svär nu. Jag säger till honom, vad fan gör du? Säger jag till honom. För han var, han var nämligen vit oh, just, i, i sommars va? Just det. Ja, va? Och nu, den här, den här finns ju inte på 8. Men det, så det här är typiskt när en sån här spelare så får han ha gem va? Är det så i den här matchen? Jag såg hans match. Han hade fyra, liksom tre första set. Mm. Spelade ut Fuksovic och så går det runt och klagar. Och så blir det liksom ja. torskare. Nej, men de här spelar. här du skulle ta det an alltså. Nej, nah, det vet jag inte. Uh, ja, om du vill ha mig på, på, på hem uh, <står> i mitten av nästa år så kanske. Nej, jo. Lite så är det ju att som tränare så... Alltså, Tänker man ju alltid. Man har kanske lite för höga tankar om sig själv. Om ja, jag skulle nog kunna fixa till honom. Men han har ju ett team som ja, vågar inte säga till. Han är ju bra Som de flesta är. Som de på tramsar och grejer. Precis. Men med Hur många bra tennisspelare finns det inte som underpresterar under sin karriär? något så in i helsike. Och de har några år på sig där tåget går. Och efter, de kommer ju ångra sig något så so gudensas Det går ju fort. Ja, det går Nej, men de kommer ångra sig jättemycket. Och, och en, en karriär handlar väldigt mycket om att inse... Eh, att, alltså, att undvika att ta dåliga beslut. Ha, ha så få dåliga dagar som möjligt under ett år och i en karriär. och, och, och Han tar ju fruktansvärt många dåliga beslut. Kyrgios tar extremt mycket dåliga beslut, tyvärr. Mm. Men om Kyle hade gjort så här, hade du gått in och stoppat honom där? Och... Nej, men det är en helt annan person. Kyle kanske hade mått bra av att göra så här. Är du med? Ja, han är absolut. ju livrädd för att kanske göra bort sig och, och vad ska andra tycka och så vidare. Så han kanske hade, det kanske hade gått bra för honom att han hade färgat håret så här. Va? Men den här ja, det... killen behöver ju lägga fokus på sin tennis istället mm. för att Makala färga färg, ja. alltså. Så ja, den, är ju, den är ju rätt grym alltså. Och det inte, har inte, det ingenting med halloween ju överhuvudtaget. <laughs> nej, jag överhuvudtaget. Du gillar inte det, det ut, den heller? På nej, till? jag tycker det är ett, jättetramsigt. Alltså jag kan tycka att det, visst, det är jättekul... <går> jättekul ska jag inte övergiva, <laughs> <men går> visst, visst låt, ja. han, låt han göra det, men... Det, <går> <går> det, det, när man såg det tyckte det bara... Ja. När han hade färgat det vitt, och sen kommer senare <går> <växtrena>, och också värt <går> sitt vitt. bara är det som händer med fransmännen? Mm. Hon blir mer jävla tönt. Ja. <laughs> jävla tönt. Ja, jag, jag våga inte färga mitt. Och, du bytte isen. Här, du kan bara kötta på här. Nej. Vad sa du? –Jag har bytt i isen, så nu kan du köta på. svära. Nej, det ska vi inte göra. Nej. Vi har faktiskt inte, inga mer punkter. Här på programmet. Du har klockan. där. Jag vet inte vad vi har, in på. vi har tickat in på halv åtta. Okej, Okej, vi måste vi ju dra rätt snart. Vi ska du, flyga. Vi ska, ska ut och ska flyga. flyga igen. Vad härligt med en flygdag till. Men det går fort, eller? Det är flygning jämfört med de du, du är van vid. Ja, det är det. Vilka flyger du med? Hem? Ja. Jag flyger med, vad heter de? BRA. Bra. Mm. Heter de, Ja, det låter Bra. fantastiskt. Ja. Från Bromma? Ja. Jag flyger från Bromma. Propellerplan? Propellerplan mm. är det. Det går. Det funkar det upp i alla fall. Ja. Man, vet ja, ner kommer man väl? Det är skönt. Man hinner liksom knappt upp förrän man ska ner. Fantastiskt att det jag har det. inga problem med långflygningar heller. Jag tycker, det är rätt skönt. jag tycker också det, oh. nice. det är rätt nice. Australien har man. Absolut. Rogivande. Inga mobiler. Du har mobiler. varit där oh. ja, 24, 24 också, timmar. Har ni på sig. problem med långflygningar? Nej. Sover och skönt. egen tid. Oh. Lurar, data, oh. gaming egen tid, Den är bra. Ja, egentid. Är egentid. Kvalitetstid. Ja. Så är det. men ser du böcker då? Player igenom och jag kör väl det mesta. Böcker, filmer. Och... Mm. Filmer um, jobbar man lite ibland. Tiden, som du säger, det, det är rätt så avslappnande mm. skönt alltså. okay. mm. jag, jag flyger nästan hellre långa resor, alltså 10 timmar, 11 timmar så här, än, än de här två, tre, många gånger. Man går ner. Mm. Idag har du en halvtimme, eller något, 40 minuter kanske? <laughs> ja, Så. den är okej. Skönt för att få sova i sin säng. Fantastiskt kul för att du kunde komma hit till studion Tack absolut. Tack för att jag fick komma. Att upp det är ett vårt. och Hoppas Det, det var roligt och vara här och snacka tennis med oss. Ja, det kan man göra hur länge som helst. Följer du och kollar våra avsnitt eller lyssnar? Jag har kollat en del, ja. Det har du gjort. Eh, några gånger. Jag har nog inte sett, ska jag vara riktigt ärlig, så har nog inte sett något helt. Men jag har varit inne framförallt allt när, när Mango var roligt att lyssna på. Christer Hult var... Han hade vi en annan studio. Va? Var det en annan Den studio? studio? Men han har han vi haft. Ja. Och sen, ja, men jag har inte lyssnat på fler. Jag har lyssnat på fler. Eh, har gjort. Vem tycker vi borde ta in här? Eh? Vi har en ganska tung gäst här nästa avsnitt. Okej. Okay. Eh, kanske inte ska nu, <laughs> men vem tycker vi, <laughs> vi ska ta in här? då Om vi får eh, Nej, men alltså, leka Det, med... det beror ju på vad ni, vad ni vill ha för... för eh, liksom vad det är för mål med det, på något sätt. Men man... alltså, Det är rätt kul att, att ta in där det kan bli en, en, en lite het diskussion. Liksom. Mm. Man tar in lite klubbledare mot förbund eller man tar in... Eh... Ja, alltså... Det... Hettar till lite? Hettar till lite, där det är lite olika... Där man har lite olika åsikter. Det tycker jag är roligt. Det faktiskt... skriver vi ner här. Nej, och... men man behöver faktiskt inte ha samma, samma åsikt. utan Det är lite roligt när det, när det smäller till lite. Det tycker jag också. Jag skulle se Sveriges bästa herrtennisspelare här och Sveriges bästa damtennisspelare här och för dem att berätta hur de har nått dit de har nått för att kunna inspirera andra ungdomar som spelar tennis idag för att mm. de ska veta hur, hur jobbar man med det här. Jag menar, mm. svenskar det är ju de man kanske ska se upp till först innan man får de här idolerna som blir längre, längre bort. De svenskarna har man ändå nära sig och kan Säkert träffa i någon tennishall eller på en hemmatävling eller något liknande. Det ämnet du är inne på där Vilket... är otroligt viktigt. Oh ja. Patrik. Alltså, mm. Våra ungdomar behöver ju idoler och då är det ju nära idoler. Mm. Och, och det är väl det som, som, som man som idrottsledare tänker. Liksom att, att Det ska vara på nära håll. Det ska vara i din egen hall, i din mm. egen klubb. Att se upp till först mm. innan man kanske börjar Så, ja. titta på Messi och sla... alltså, mm. lite det. Mm. Det är viktigt. Så det är väl kanongäster. Ja, det tycker jag. Det är Elias, Mackan, jag jag att... att... alla möjliga... Anna, Rebecka. Rebecka. Ja. och De ska veta sitt värde. Vi pratade mycket om det, Elias ja, när, när, när han var med. Försökte få tag för... i hit, men utan svar? där eh, yes. Det här att, att de måste förstå vilket ansvar de har i det du säger. Mm. Mm. faktiskt, Det de, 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 de är inte lätt för alla att förstå. Ja, visst är jag bäst, bäst i Sverige, ja. Oj, då kanske folk tittar på mig eller vill prata med mig eller vill ta en selfie med det, mig. Det, det är inte så lätt att förstå kanske, för alla. Tryckte du på det när du hade Elias, att han skulle göra media och hela den biten? Och ja, det, och... behö, det behövde jag inte. <laughs> jag tänker generellt sett ja. så är det rätt viktigt att de förstår ansvaret och föra alltså, svensk tradition Vi har ju så otroligt om vi tittar tillbaka i till historien, hur många duktiga tennisspelare vi har haft och, och, och inte bara duktiga tennisspelare utan fantastiska ambassadörer för tennis och för svensk tennis. Och, och det är ju det du säger, där, att nu då Elias och Rebecka förstår att de är ambassadörer för svensk tennis. Och de har ju alla sin historia att berätta också mm. som gör att når man ut till en bred massa. Liksom där ens egen historia kanske passar dem medan den historia passar dem. Och så... mm tycker jag vore kanon. Mm. Det skriver vi ner och antecknar. Tack också till Patrik Gragen för att du ställde upp här i programmet. Tack. Och eh, Tack. Ja, du är alltid välkommen tillbaka. Tack. Fidde, stort lycka till med Kyle och nästa år. Och... Tack, så Tack så hjärtligt. Och eh, vi finns på sociala medier. Vi heter Source. Finns på Instagram, Twitter, Facebook. Hela det köret. Och vi är tillbaka om två veckor. Ha det så bra.